mina chefer, de vet om det, så att säga. Och det har jag varit tydlig att berätta med dem om. Och de ser heller inget problem. De förklarar att, men herregud, det är en bagatell egentligen. Det är inte det som, utan det är arbetet vi är intresserade av. Jag skriver ju en hel del mejl. Jag skickar dem som jag har skrivit om. Och jag känner inte att det är mitt problem. Då får de väl höra av sig om de inte klarar av att läsa det. För se inte dyslexin som ett hinder. Följ dina drömmar. Det finns ingen stopp om du inte sätter stopp själv. Alltså, du måste följa dina drömmar. Det är liksom, jag ser ingen annan lösning på det än följ drömmarna. För det är bara du själv som sätter stopparna. Det finns inget yrke jag tycker man ska undvika heller. Jag hoppas att vi har ett klimat där man kan berätta om sina problem. Och känn aldrig någon tvekan att prata med din fackliga företrädare. För det är det vi är till för. Att hjälpa alla medlemmar.